När jag var liten gick mitt klimatintresse ut på att spendera rasternas sittande så här och försöka skugga snön så att den inte skulle smälta. För inte allt för länge sedan så gick dock den verkliga vidden av klimatförändringarna upp för mig. Konsekvenserna är redan lika omfattande som de är oberäkneliga. De tre senaste dagarna så har jag hört många prata om olika aspekter av sociala och ekonomiska konsekvenser av klimatförändringarna. Jag vill ta med er på en djupdykning i en av dem. En oberäknelig, lite oväntad effekt av klimatförändringarna är nämligen ökat våld mot barn. Men hur i all världen leder global uppvärmning till barnäktenskap, barnarbete och att barn skulle utsättas för sexuella övergrepp? Jag heter Therese Hartman Ljungman. Jag jobbar på Barnfonden. Vi är en barnrättsorganisation, en icke-religiös och partipolitisk obunden sådan, etablerad 1991. Jag ska nu försöka göra kopplingen mellan Agenda 2030s globala delmål nummer 13 om att bekämpa klimatförändringarna och 16.2 om att utrota allt våld mot barn. Den kopplingen ska jag göra så tydlig som möjligt. Men innan det så finns det två saker som jag önskar att ni har i åtanke. Det första är att våld mot barn handlar inte bara om knytnävslag. Det innefattar många olika former. WHO:s definition av våld mot barn lyder så här. Att våld mot barn innefattar alla typer av fysisk och emotionell misshandel, sexuella övergrepp, försummelse, vårdslöshet och kommersiell eller annan exploatering. Vilket resulterar i faktisk eller potentiell skada på barnets hälsa, överlevnad, utveckling eller värdighet. Den andra saken som jag önskar att ni har i åtanke är att nej, det är inte klimatförändringarna i sig som skadar barn. Det är effekterna av dem. Vi talar andra, tredje, fjärdehandseffekter. Och principen, den illustreras väl av den här bilden. Vi har vissa direkta konsekvenser av klimatförändringarna. Vi pratar torka, översvämningar, naturkatastrofer. Dessa får i sin tur vissa konsekvenser. Konflikt, migration, fattigdom och matosäkerhet. De i sig har den alldeles ödesdigra konsekvensen av våld mot barn. Och då olika former av sådana. Låt oss nu gå igenom ett urval av dessa. Vi börjar med barnäktenskap. Om inte klimatet hade ändrats så hade jag varit i skolan nu. Jag måste acceptera att mina föräldrar gjorde sitt allra bästa. Men det misslyckades på grund av klimatförändringarna. Det här sa Agnes. Agnes är 14 år. Och när torkan gjorde att hennes föräldrar inte längre kunde finansiera hennes skolgång med sin utbildning så tvingades hon gifta sig. Hon är nu 15 år och har en 4 månader gammal dotter. Rutes båda föräldrar försvann i en allvarlig översvämning 2015. För att överleva tvingades hon gifta sig och tvingades även, i alla fall med våra mått mätt, gå till sängs med sin man som 14-åring. Agnes och Rute är två av många unga kvinnor som intervjuades i samband med undersökningen Brides of the Sun. Som kartlade kopplingen mellan barnäktenskap och klimatförändringarna i Mozambik och Malawi, Östafrika. Berättelserna i undersökningen är slående lika. Med åren har regnen blivit allt mindre förutsägbara, berättar de. Regnen de kommer nu allt för sällan eller i allt för stora mängder. Hettan är värre, floderna försvinner. Istället för 50 kilo majs, berättar de, får vi nu 1. Och mina föräldrar kan inte längre försörja mig. Och klimatet är hänsynslöst. En pappa i Mozambik berättar så här. Jag kan se vädret ändras. Men fastän du är en ansvarsfull kille som gör det du måste göra så har du det fortfarande svårt. Både Agnes och Rute som jag berättade om innan är från Malawi.
Här uppskattar barnäktenskapsexperten McCain McIndoe-Wire att 30-40% av alla barnäktenskap beror på klimatförändringarna. Och giftermål, det innebär stora förväntningar på flickorna att ha sex och få barn. Trots att det innebär stora hälsorisker att gå igenom en graviditet för så unga kroppar. Rädda Barnen uppskattar att 22 000 flickor dör i barnäktenskapsrelaterade graviditeter varje år. Därtill är könsstympning ett sätt att göra en flicka mer åtråvärd. När torka och översvämningar slår till är det ibland flickorna själva som väljer att gifta sig i hopp om att inte behöva gå hungriga eller få sin utbildning finansierad. Ibland är det föräldrarna som bestämmer. En mindre monumetta och kanske en hemgift på det. Det är så här. Barnäktenskap blir en oväntad effekt av mer koldioxid i atmosfären. Men när torkan är alltför långvarig, översvämningarna alltför förödande och framtidsutsikterna alltför små, då blir de som väljer att lämna sitt område vips, klimatflyktingar. Institute for Economic and Peace, vars forskning används av både FN och Världsbanken, beräknar att 1,2 miljarder människor kan behöva lämna sina områden innan år 2050 på grund av klimatförändringarna. Vi pratar om en enorm mängd barn. Och barn på flykt lever under extrem fara. Resan är ofta synonym med våld. Sydsvenskan publicerade bara i förra veckan en artikel om Rädda Barnens observationer bland barn från Syd- och Västasien på väg över Balkan. Människosmugglare som bara slår och slår. Och sexuella övergrepp som de flesta har sett. Men det är så tabu att ingen medier sig har upplevt det. För vad gör du egentligen när du är beroende av människan som kan ta dig över nästa gräns? Klimatförändringarna de kommer tvivelaktigt att leda till fler barn på flykt. UNICEF fann 2019 att mellan 2008 och 2013 så tvingades 175 000 barn i Karibien från sina hem på grund av extrema väderfenomen. Mellan 2014 och 2018 hade den siffran mer än fyrdubblats till 761 000 barn. Klimatförändringarna leder till naturkatastrofer. Det tvingar barn på flykt. Och deras utsatta situation gör då att våld och sexuella övergrepp blir ytterligare en lite oväntad effekt av global uppvärmning. Det här är en berättelse som min kollega på Barnfonden upplevt. Nema, eller vi kallar henne så i alla fall, och hennes familj blev vips klimatflyktingar när torkan gjorde att de inte längre kunde försörja sig. Deras ensamstående mamma tog dem då till staden för att tigga. Där erbjöd en man Nemas mamma pengar för Nemas 14-åriga stora syster. Han sa att han skulle ge henne ett jobb på en restaurang. Det visade sig vara en bordell. Nemas syster är nu bunden till den här mannen tills dess att hon betalar tillbaka honom alla pengarna. Nema har inte sett sin stora syster på 4 år och har ingen aning om vad som har hänt henne. Människohandlare söker sig till områden drabbade av torka eller katastrofer. För där kan de dra nytta av människors desperation, förklädda som pålitliga biståndsarbetande, hävda att de vill hjälpa eller erbjuda jobb, jobb som inte finns. I Barnfondens rapport Exploring the Links Between Climate Change and Violence Against Children så finns ett avsnitt om just människohandel, trafficking. För att sammanfatta det här avsnittet så kan jag till exempel nämna de flertalet fall av
handel med barn som UNICEF snabbt dokumenterade efter en omfattande torka i Indien 2015. Jag kan också nämna data från Internationella arbetsorganisationen som vittnar om barn som såldes som arbetskraft eller prostituerade i Filippinernas huvudstad efter tyfonen Haiyan 2013. Det är så här handel med barn blir en oberäknelig effekt av global uppvärmning. Samma barnfondenrapport som jag precis nämnde hänvisar också till en nederländsk studie som likt många andra bekräftar sambandet mellan hetta och aggression. Och under rätt eller snarare fel förutsättningar också mellan hetta och våldsamt beteende. För mig lät det lite flummigt först. Men tänk er själva hur ni snäståt barnen i baksätet under bilsemestern den extremt varma sommaren förra året. Eller hur stämningen snabbt försämrades när du och kompisgänget letade plats på stranden i stekhet sol. Inte för er, men kanske för vissa blir hettan droppen. För vissa kanske det är stressen efter en katastrof som blir droppen. Man noterade nämligen en ökning av barnaga i Australien efter 2009 års skogsbränder. Man noterade en ökning av våld i hemmet i USA och Karibien efter orkanen Hugo. På det här viset kan klimatförändringarna komma att speglas i skamset undangömda blåmärken. En helt oväntad effekt. Ni har nu fått höra om trafficking, barnäktenskap och sexuella övergrepp. Men låt oss dra det ett steg längre. För vad händer när vi blandar in psyket? I den känsliga barnhjärnan skapar stress, trauma och våld en grogrund för depression och mental ohälsa. En specifik risk som Barnfondens rapport nämner, det är när föräldrar tvingas lämna sina områden i jakt på arbete efter en torka till exempel. Och barnen, som då känslomässigt överges, riskerar allvarlig mental ohälsa. Vi hade alltså kunnat lägga till en till ruta här. En ruta för de livslånga, långsiktiga effekterna av våld mot barn och klimatförändringar. Ännu en oväntad effekt. Men att kämpa för det bättre, det kan man alltid göra. Det går och det gör skillnad. Barnfonden fokuserar på barns utbildning, hälsa och försörjning genom partnerskap och samarbeten. Vi tillsammans med lokala myndigheter och skolor så pinpointar vi orsakerna till barnarbete för att ta fram strategier så att vi kan behålla barn i skolan när det krisar. Vi tar oss an situationer där vuxna och barn tvingas arbeta i länder där de inte har någon identitet eller rättigheter. Vi stöttar skolor i deras klimatanpassning så att eleverna vet vad de ska göra när en katastrof slår till. Och när barnen får vara med och ta fram de här krisberedskapen och dessutom kopplas till regionala strategier, då blir arbetet meningsfullt och stöttar lokala initiativ. Vi siktar helt enkelt på hållbara lösningar och positiv samhällsutveckling. Med barn, för barn och alltid med barn i fokus. Men varför just barn? En översvämning drabbar ju alla åldrar. Ja, men de är ju bara barn. Precis, att tänka på barnen i en krissituation kan verka som en självklarhet. Men det är alltid intressant att motivera det självklara. För det första är 30% av jordens befolkning barn. I 33 länder är medianåldern 18 år eller yngre. Och samtliga 33 länder är klimatkänsliga låginkomstländer. För det andra förväntas klimatförändringarna förvärra de redan 5
vanligaste dödsorsakerna bland barn. Däribland malaria och diarrésjukdomar. Och för det tredje, det här är en personlig reflektion, så tror jag vi alla här är ense om att när just barn far illa, då är det något av det allra värsta som finns. Om det är så, om ni håller med mig, då måste klimatfrågan bli en barnrättsfråga och barnrätt en klimatfråga. Men länge var barnfondens fokus rätt och slätt barnrätt. Men samtiden den krävde något mer. En inre rannsakan av organisationen ledde till frågan, vilken roll kan vi, vilken roll kan barnfonden spela i klimatkrisen? Svaret blev att säkra barns trygghet i vårt föränderliga klimat. Jag vill nu uppmana alla här, alla myndigheter, företag, organisationer, familjer och privatpersoner att våga ställa sig samma fråga. Vilken roll kan jag spela i klimatkrisen? På barnfonden.se så kan du läsa mer om vår verksamhet och allt som jag har berättat. Om ni känner er lite uppvärmda, redo att bidra och agera, så får ni jättegärna skriva på namninsamlingen som finns vid vår monter. Den handlar om klimatåtgärder och klimaträttvisa. Och är en global uppror, ett globalt uppror som ska lämnas in till Europeiska kommissionens ordförande nu i november på COP27. Jag välkomnar er även till vår monter, till vår utställning där borta. För budskapen där på plakaten kanske blir lite extra talande efter den här genomgången. Och till sist, tack så jättemycket för att ni lyssnade. Ja, men stort tack till dig, Therese Hartman Ljungman. Det är väl ändå fantastiskt.